Och så säger du, ge bort mig en julklapp. Förlåt mig, men jag börjar tycka att det här känns lite förnedrande. Jag vet inte om det här var en kanonidé. Jag vet inte. Okej, men häng mig i granen då. Nej, men det vill jag inte att någon ska hänga mig någonstans, inte i en gran. Nej, men då säger jag hellre, ge bort mig en julklapp. Okej, men gör det. Ja, absolut, jag ska. Okej. Okay. Ge bort mig en julklapp. Förlåt mig, det är bara att det börjar göra lite ont. Vi bryter här. Kan någon ta in en kudde till henne eller något? Ja, för det är cement. Det är 4 timmar. Det här, ja, liksom, det handlar... Aj! Det handlar inte om att jag är otacksam. Det är bara att jag är gammal alltså. Aj! Aj! Oj! Aj! Aj!